Ja, vi är fortfarande i 1600-talet. Det här tycker jag är en jättebra bild i den här boken. För det här är nämligen en lantmätare som heter Anders Torstensson. Och han står och tänker, hur ska jag nu genomföra det här stora uppgiften på? Det han skulle göra var att rita en helt ny stadsplan för Uppsala. De medeltida gränderna dug inte längre. Alla kungar kröntes i Uppsala. Man tyckte att det här såg ynkligt ut. Det skulle vara modernt. Så att en riksdag 1642 beslutade att hela Uppsala ska byggas om. Och man gör en ny stadsplan. Och då kommer den här Anders Torstensson till Uppsala och utarbetar en plan som är den som fortfarande gäller i Uppsala. Han skapar Torra torget, Nybro kommer till och det är därför heter Nybro för den var ny. Och då kan man tänka sig att folk skulle vara väldigt irriterade på denna man. De fick liksom flytta sina tomter, man får ju staka ut nya ägor och allting. Men han blev väldigt omtyckt. Han blev så populär som skänkte honom en tomt. Så att, och då kan man fråga sig, Uppsala är enda stad i Sverige som man har byggt om bara för att man ville göra det. I alla fall har varit bränder och sånt. Men Uppsala var ju då kröningsstad, ärkebiskopens stad och universitetsstad. Och med de tre egenskaperna så dög inte den här ålderdomliga medeltida staden, utan man måste modernisera. Och det som är framförallt modernt är att gatorna skär varandra i räta vinklar. Vilket blir det vanliga systemet sen överhuvudtaget och är ju väldigt praktiskt. Ja. Han gör då en karta, en plan. Man brukar kalla för plantan. Och då måste han ju först avbilda det befintliga gatunätet. Och på det lägger han det här nya. Och det är ju jättebra, för då får ju veta hur stan såg ut på medeltiden. Och åtminstone här till den sidan om. Här hade man antagligen ändrat ganska mycket i och med att man byggde domkyrkan. Ni ser Stora torget här till exempel. Gamla torget finns kvar sedan förut. Här finns det ett hus på snedden där, som ligger längs med en gränd. Alla fick ju riva ner sina hus. Det var ganska lätt att montera, för det var ett tillade hus. Men det här huset var ett mycket elegant stenhus, som ägdes av en ärkebiskop. Det kunde man inte flytta. Alltså måste Svartbiskatan och hela planen öster om ån rättas efter det huset. Och det huset står ju fortfarande kvar, det som vi kallar för Sällströmshuset idag. Och det står ju snett och konstigt, och det är just därför det följer den gamla grändens riktning. Sen det här, rutorna som är runt här är väldigt intressant, för det är nämligen lador. Man byggde lador gång och gav runt hela Uppsala. Och så gjorde man öppningar i de här ladoraderna på fem ställen. Det var sådana platser där man kunde åka in i stan, från Vaxhalla, Svartbäcken, Kungsängen, det var olika tullporter. Alla som skulle in i den här stan för att sälja någonting måste betala en tull på varorna vid de här infarterna. Man kunde tänka sig en stadsmur, men i Sverige har vi inte haft råd att bygga några stadsmur utom i Visby. Annars hade det varit de här enkla systemen. Ibland var det bara gärdsgårdar som var avgränsade.